Nu ska vi besöka Karolinska institutet och träffa en person som är viktig för hela världen. Hej! Snart kommer ni få träffa en väldigt viktig person som inte bara är viktig för oss här på Karolinska institutet, utan också viktig för världen. Det är Olle Petter Ottersen, rektor här på Karolinska institutet, som är ett av världens främsta medicinska universitet. KIs vision är att förbättra hälsan för alla. Det är den här visionen som driver vårt arbete framåt varje dag här på Karolinska institutet. Rörelse finns överallt och varje steg räknas. Vi är ju också alla förebilder för kommande generationer. Så rör dig varje dag, resten av livet. Nu går vi och träffar rektorn. Idag är det en speciell dag, Trappans dag, 22 september. Och Trappans dag, det är om, ja, det hörs kanske inte så spännande ut, vardagsrörelsen. Men vardagsrörelsen, det är jätteviktig för dig själv, din hälsa och för samhälle och hållbarhetsmålen. Det är därför vi på KI, vi ger vårt stöd till satsningen 100 trappsteg. 100 trappsteg, bättre vardagsrörelse, bättre hälsa, ett bättre samhälle. Trappans dag, 22 september, viktig för oss alla. Det är enkelt, finns överallt och det är bra för hälsan. Var hittar du dina trappor? Och var finns de där gömda och glömda trapporna i din närhet? Och hur kan vi få fler att ta trappan nästa gång? Det här är frågor vi ställer oss för att kunna arbeta med trappan som ett verktyg för att öka vardagsmotionen. Friskvården kommer från och med idag och ett år framåt att utmana och inspirera till att ta trappan på arbetet. Redan nu gör vi detta genom våra sociala medier där vi lyfter fram trappans betydelse för hälsan. Tillsammans med vårt nätverk av hälsoinspiratörer kommer vi också att skapa och sprida utmaningar runt omkring på KI. Vi kommer utgå från The Fun Theory, där nyfikenhet och utforskande kommer få stå i centrum. Rörelse finns överallt och trappor finns överallt. Så ta trappan nästa gång, varje dag, resten av livet, för att få bättre kondition, bli starkare och må bättre.